Hej, jag heter Lena Lennerhed och jag är professor i idéhistoria på Södertörns högskola i Flemingsberg. Och jag ska nu prata om den fria aborten och vägen till den. Eller jag ska prata om abort under 100 år rättare sagt. Jag har kallat mitt föredrag för kvinnotrubbel. För ett trubbel har det varit under ganska lång tid. Och den här vackra växten som ni ser här på bilden, det är en kolokvint. Och anledningen till att jag har med den här är för att kolokvint är en av de här växterna som kvinnor använde för länge sedan för att försöka framkalla missfall eller göra abort. Om det var verkningsfullt eller inte, det vet vi inte så mycket om, men den har i alla fall använts. Om vi då backar och går tillbaka 100 år från idag. För 100 år sedan var abort förbjudet. Men det är också för 100 år sedan som röster börjar höras i Sverige om att man borde legalisera abort. Man krävde då inte fri abort, för det var ett alldeles för stort kliv. Men det fanns röster i samhället för att man åtminstone skulle kunna acceptera vissa aborter. Och det var framförallt i riksdagen var det kommunister som motionerade om detta på 20-talet. Troligtvis inspirerad av utvecklingen i Sovjetunionen, för Sovjetunionen är det första landet i världen som inför vad vi kallar för fri abort. Sen förbjöd man den längre fram, men under den här perioden är det fortfarande abort på kvinnans begäran. Men sen under 20-talet så tillkom också andra röster i diskussionen. Det fanns en grupp feministiska läkare, kvinnliga läkare, som var engagerade i Svenska kvinnors vänsterförbund och tillhörde kretsen kring Fågelsta. De engagerades också i abortfrågan. Det som händer är att 1921 så får vi en ny lag. Tidigare har ju då varit förbjudet, det är fortfarande förbjudet med aborter. Men här kan man se att ett nytt synsätt lite grann kommer in. För nu genomför man olika straff för kvinnan som då har gjort aborten och om hon har använt sig av en abortör, om hon har gått till en person för att genomföra en abort. Från 20-talet och framåt så får kvinnan ett lägre straff. Hon får i praktiken en månad villkorlig dom i de domar jag har sett. Medan abortören, om hon har vänt sig till en abortör, den personen får flera års fängelse. Men som sagt, tidigare i historien har ju straffen varit ännu strängare. På 1600- och 1700-talet är det ju dödsstraff för att göra abort. Men sen överger vi ju dödsstraffen och har fängelsestraff istället. Men så här ser det ut då i början för 100 år sedan. Och lite längre fram då, på 30-talet, då diskuteras väldigt mycket i samhället de illegala aborterna. Och det har man gjort tidigare också, men de kommer upp på agendan på ett mycket tydligare sätt. Den här personen på bilden kallade sig för Ivar Olofsson. Han sa att han var kvinnoläkare. Han hade ett visitkort där det stod att han var kvinnoläkare. Och han kallade sig också för, eller ville att vi skulle införa beteckningen abortolog bland läkare som då gör aborter. Det här är en mycket speciell person. I mitten på 30-talet så åker han fast efter att ha gjort illegala aborter. Och då blir det här den troligtvis största aborträttegången vi har haft i svensk historia. För med honom så kommer också uppåt 160 kvinnor att också åtalas, som man visste namn och adress på. Det som var chocken när han åkte fast 1935, det var också att han inte var en läkare. För alla trodde att de gick till en illegal abortör, men som var en läkare, och man gjorde det för att han skulle vara då säker. Han hade en fin klinik ute i Saltsjö-Duvnäs. Han hade en klinik på Södermalm i Stockholm, där han i princip bara gjorde aborter. Han hade personal och allt hade liksom inramningen av en privat läkarmottagning helt enkelt.
Men det som uppdagades under den här rättegången, det var ju då att Olofsson själv, han hade inte någon formell medicinsk utbildning alls. Han hade en arbetarbakgrund, han hade växt upp under ganska eländiga omständigheter. Han hade jobbat med allt möjligt efter folkskolan, emigrerat till USA, hankat sig fram som mjölkbud och boxare och alla möjliga olika yrken. Men i USA, uppger han själv, där får han kontakt med en person som gör aborter. Det är förbjudet också i USA, men i USA fanns det på 30-talet otroligt mycket illegal abortverksamhet. Så att det var mer eller mindre en öppen hemlighet vart kvinnor skulle gå. Och han lär sig göra aborter där, och enligt egen uppgift så kommer han att göra tusentals aborter och tjäna väldigt mycket pengar. Men av någon anledning så rullar de här pengarna också iväg, och han återvänder till Sverige under tidigt 30-tal. Och det han gör då, Olofsson, det är att köpa en liten sjukvårdsaffär på Klippgatan i Stockholm. Och sen i det inre rummet bakom ett draperi, där gör han illegala aborter efter stängningstid. Och han uppger också att han samarbetar med ett antal Södermalms sondtanter, som han kallade för. Så här förstår vi att det finns en slags undervärld i arbetarklassen Södermalm, som det var då, en fattig stadsdel. Där också kvinnor gjorde aborter på andra kvinnor med hjälp av en sond. Han agerar alldeles för öppet, Olofsson, för oförsiktigt. Han åker alltså fast. Och han döms till fängelse i 3 år och 6 månader. Det man kan fråga sig är ju varför han genomförde de här aborterna, varför han arbetade med det här. Vi brukar prata om illegala abortörer som profitörer, kvacksalvare. Och här kan man, det är klart att pengarna betydde väldigt mycket för Olofsson, det var ju hans försörjning. Han hade säkert också medkänsla med många kvinnor, tyckte det var rätt att göra abort. Han skrev till riksdagsledamöter om att man borde legalisera abort. Han hade troligtvis ett äkta engagemang. Jag tror också att status i någon mening har betydelse, att han blev någon för att han var så en erkänt skicklig abortör. Alla trodde att han var läkare, och han fortsatte även efter sin fängelsetid att tala om sig själv och sina kollegor och sina patienter som om han var läkare. Men en intressant sak med Olofsson är ju att i en statlig utredning så beskriver man ju honom och hans metoder, och som beskrivs då som synnerligen kvalificerade. Och vi känner inte till några dödsfall. Det kan ha förekommit, men inte vad vi känner till. Och allvarliga infektioner känner vi inte heller till annat än något undantagsfall. Så troligtvis var också Olofsson en väldigt skicklig abortör. Och det ville han på något sätt få ett erkännande för, även fast han då hade sysslat med en illegal verksamhet. Och det här är Olofssons klinik. Det var polisens bild. Och här ser vi gynekologstolen. Och det är klart att kvinnor som gick dit förstod att det var illegala aborter det handlade om. Men de trodde att han var läkare. Och därmed skulle de känna sig mycket säkrare. Men exemplet Olofsson visar ju då att illegala aborter också kunde vara säkra. I tiden talade man ju väldigt mycket i debatten om de illegala aborterna som väldigt farliga. Och det är klart att de kunde vara farliga. Men det här visar alltså att illegala aborter kunde vara säkra. Och att en person som inte har en formell medicinsk utbildning också kunde vara skicklig. Olofsson blev ju oerhört omskriven, men tidningarna skriver under hela 30- och även 40-talet om de här aborthärvorna som nystas upp. Och det är ju i regel efter att någonting har gått snett, att en kvinna har avlidit eller blivit sjuk, hamnat på sjukhus. På sjukhusen var det fullt på 30-talet med kvinnor som låg i sviter efter illegala aborter och med infektioner. Så ofta kom det upp när någonting hade gått snett. Olofsson själv hade ju benämnt de här sondtanterna han samarbetade med. Det fanns, vad vi vet, var det både kvinnor och män som verkade som illegala abortörer. I tidningarna skrev man om, och ofta vill man ju ha såna här i media, lite fantasifulla äggande namn som Röda Karin, Hagalund och Gula Karin pratade man om någon annan person. Och man skrev om Sara Ström i Sundsvall och Helga på Kungsholmen och så vidare. Så det fanns abortörer för alla samhällsklasser. Och
som sagt, både kvinnor och män kunde verka som illegala abortörer. En sak som är intressant med Olofsson-affären är att det var så många kvinnor som åkte fast. Och därmed så vet vi en del om de kvinnorna. Det var 158 kvinnor som åtalades. Och det man kan se utav kvinnorna i Olofsson-affären är ju att han var dyr. Till honom gick medelklasskvinnor som kontorister och kanske affärsinnehavare. Eller folk som var hemmafruar. Men det var alltså medelklass, överklass, för att han var dyr. Han tog 200 kronor för en tidig abort och 500-600 för en senare abort. Och vad jag förstår är 200 kronor ungefär vad en kontorist kunde tjäna på en månad. Så att han är dyr. Men han gjorde också gratis abort på en del kvinnor som inte hade pengar av ömmande skäl. Så att, men ändå, det här är ett exempel på att det inte bara är arbetarklassens kvinnor som gör illegala aborter. Utan det är väldigt många i alla klasser som gör det. Och det man kunde se på de här kvinnorna var ju också någonting som kanske gick emot den här vanliga bilden av kvinnor som är desperata och går till en illegal abortör. Man tänker sig alltid att det är en övergiven piga eller en utsläppad kvinna som är gift med en man som är alkoholist. Och här är det ju istället så att de flesta, ja, de är ju mellan 20 och 35 år, det vill säga en ålder där man skulle kunna tänka sig att det var lämpligt att skaffa barn. De är alltså inte tonåringar. Väldigt många var gifta. Och en majoritet hade fast sällskap på något sätt, alltså annars var de förlovade. Många saknade barn, majoriteten saknade barn, men det fanns också en del av de här gifta kvinnorna som hade barn och som ville göra en abort för att man inte ville ha flera barn, eller man ville inte ha barn just nu. Så här kan man ju se att det är också ganska, vad man kan säga, moderna abortskäl. De här kvinnorna ville inte ha barn, i alla fall inte just då. Och de tyckte sig ha rätten att göra den här aborten och sökte upp Olofsson. Men abort är ju väldigt mycket en fråga om kön såklart, för det är kvinnor som gör de här illegala aborterna. Men det är ju också väldigt mycket en klassfråga, och det talade man ju också om vid den här tiden. Många av de som kämpade för att man skulle legalisera abort, och till exempel RFSU som bildades 1932 som drev det väldigt hårt, Riksförbundet för sexuell upplysning, och även andra till vänster framförallt, talade ju om det här som en klassfråga. Att det var kvinnor som var fattiga som också var de som tog de största riskerna med att gå till en abortör. Medans hade man pengar, hade man kontakter, då kunde man ofta hitta i alla fall läkare som genomförde illegala aborter. Det var i alla fall lättare, men det är klart att för en ung tjej i en överklassfamilj var det inte heller enkelt alla gånger. Det ska vi också komma ihåg. I tiden på 30-40-talet så pratade man mycket om vanäreaborter. Och det var på något sätt också som att vanäran inte kunde drabba unga tjejer i arbetarklassen, utan det var just de här så kallade fina flickorna där det var en sån praktskandal om de blev gravida före de hade gift sig. De talade man om som vanäreaborter, och de flickorna skickade man ofta bort till någon annan ort i Sverige eller utomlands, som man låtsades som att de kanske var på en resa eller studerade, medan de i själva verket kanske gjorde abort eller bodde på ett ställe och fick föda sina barn och adoptera bort dem. Men klass är otroligt viktigt också i den här frågan med abort. Men frågan är ju då hur många av de här illegala aborterna var. Det är klart att vi inte vet det, för att det här är ju en underjordisk verksamhet. Men de statliga utredningar som fanns på 30-talet som försökte beräkna det här, de sa att minst 10 000, för så många hade under per år ungefär kommit in till sjukhusen med sviter efter illegala aborter. Och så trodde man 24 000 kanske uppåt, ännu flera kanske. Så att det är i alla fall inte ovanligt. Vad som är många och vad som är få, det kan vi alltid resonera om. Men det är alltså inte, det är inte en ovanlig sak att kvinnor gör illegala aborter i 30-talets Sverige. Och sen som sagt, hur farliga var de här illegala aborterna? År 1930 så dog 70 kvinnor efter en illegal abort. 1940 dog det 50. De flesta vid den här tiden gjorde
illegala aborter med hjälp av sonder eller katetrar. Det är ett slags rör av metall eller gummi eller glas eller något som man för upp genom livmoderhalsen och framkallar en abort. En del köpte livmodersprutor där man sprutade upp någon slags tvållösning för att framkalla missfall. Men de här dödsfallen tycker ju vi idag är upprörande. Skulle en kvinna i veckan dö idag efter en abort skulle vi gå ut och demonstrera. Men så att det här är ju allvarligt för de kvinnorna som dog. Väldigt många fick ju också infektioner. Men om vi säger att en kvinna i veckan ungefär dör på 30-talet så ska ju det också ställas mot att det kanske gjordes 20 000 illegala aborter. Så att återigen visar det att många kvinnor kunde göra en illegal abort och att den var säker. Men det är klart att kvinnan visste ju inte vem hon hamnade hos när hon gick till en abortör. Om det var en klåpare eller om det var en som faktiskt var duktig. Dödligheten gick ner sen väldigt mycket för att vi fick antibiotika så man kunde häva infektioner. Det är skälet till att dödligheten går ner väldigt mycket. Men dödligheten hade varit ännu större en del decennier innan. På 1890-talet så hade vi ett stort antal kvinnor, uppåt 1200, som dog efter att de hade skrapat fosfor av fosfortändstickor. För fosfor var ju väldigt starkt aborterande, det är ett gift. Och då skrapade man av fosfor och drack det med något te eller någonting. Och då fick man en fosforförgiftning och i regel en abort. Men väldigt många kvinnor avled, även fast inte alla gjorde det. Men det intressanta är väl också då vad det svenska samhället gör. För här gör ju också att frågan kommer upp. Det här kan ju ingen neka till att det är ett stort samhällsproblem att så många kvinnor dör. Men det samhället gör 1901, det är att förbjuda fosfortändstickor. Så att man ville inte då liberalisera abortlagstiftningen. Men går vi framåt då så kommer ju ändå legal abort att införas i Sverige. Och det här är ju 1938. Då har också tiderna förändrats väldigt mycket. Och stor betydelse har också att Sverige blir modernare. Framförallt har vi fått en socialdemokratisk regering 1932 som ju börjar lägga grunden för det svenska folkhemmet. Man vill bedriva ett socialt reformarbete. Man vill satsa på kvinnor och barn, kvinnor och barns hälsa. Man intresserar sig också väldigt mycket för frågor kring sexualitet och reproduktion. De frågorna kommer nu att behandlas på ett annat sätt än tidigare. För tidigare har ju de här sexuella frågorna varit framförallt moraliska frågor och juridiska. Det handlar om vad som är rätt och fel och vad som ska bestraffas. Och det har ju varit en moralsyn som har vilat på kristen grund ofta. Men nu med 30-talet och det svenska folkhemmet så får vi en politik i de här frågorna kring abort, preventivmedel, sexualupplysning och så vidare som ju ska vila på vetenskaplig grund. Det är viktigt att det är medicin, sociologi, psykologi, alltså det ska vara vetenskaperna som ligger till grund för besluten. Och efter att ha då utrett den här frågan på 30-talet otroligt mycket på längden och tvären så införs legal abort 1938 och då gör man det på medicinska skäl, eugeniska eller rasbiologiska, det är samma ord fast vi använder olika termer för det men det är samma företeelse, men också en humanitär indikation. Det här betyder alltså att om en kvinna till exempel var allvarligt sjuk eller om hon kunde dö av en graviditet och en förlossning, då kunde hon få göra en abort av medicinska skäl. Och de aborterna är de flesta. Det intressanta är att man gjorde dem också innan 38. Så i svensk praxis har vi alltid räddat kvinnors liv om det har varit i fara. Även fast abortlagen har förbjudit aborter. Så de medicinska är de flesta och de skrivs in här i den nya lagen. Den humanitära indikationen eller de humanitära skälen, det är alltså om en kvinna eller en flicka har blivit gravid efter en våldtäkt eller incest. Då kan hon också få göra en abort. Och de är ju väldigt få de fallen. Det nya på allvar kan man säga är ju de här eugeniska aborterna. Alltså abort på rashygienisk grund. Som ju handlade om att om en kvinna hade en allvarlig ärftlig sjukdom som kunde övergå till fostret. Då kunde hon också få en abort. Och de här aborterna var
de första åren också villkorade med en sterilisering. För under 30-talet får vi också en steriliseringslagstiftning. Så att man tänkte sig att den här kvinnan då som hade den här allvarliga sjukdomen som kunde överföras till fostret, då skulle hon också steriliseras efter aborten för att det här problemet inte skulle uppstå igen. De första åren är den här lagen är igång, så görs det bara några hundra aborter per år. Så det är väldigt svårt för en kvinna att få en abort helt enkelt. Och det här gör ju att de illegala fortsätter troligtvis i ännu högre grad än tidigare. Det blir hårdare tider under andra världskriget. Även fast inte Sverige med i kriget så påverkas vi. Det blir tuffa tider. Troligtvis är det så att de illegala aborterna ökar än mer. Och det här gör ju att frågan aldrig slutar diskuteras. För det som sker 1938 är ju att man vill inte att man ska införa aborter av sociala skäl. Det var ju någonting som ju många kritiker hade krävt, RFSU till exempel, men också de här Fågelsta kvinnorna och andra. Det vill säga att om en kvinna är fattig, bostadslös, ensamstående och så vidare, så måste hon få göra en abort av sociala skäl. Det ville man inte acceptera 38, utan istället så skulle det här sociala reformarbetet ta bort behoven av aborter av sociala skäl. Det var tanken. Men det här blir ändå ett fortsatt problem. Så 1946 så vidgar man lagen och då kommer man att införa en blandat socialmedicinsk indikation som man kallar det för. Som handlade om förutsedd svaghet. Alltså det handlade om en kvinnas kroppskrafter på sikt skulle försvagas av en graviditet och en förlossning och att ta hand om ett barn. Då kunde hon få en abort. Så man vill inte ha en rent sociala skäl här utan det är lite blandat. Men det här gör ändå att de legala aborterna ökar efter 1946. Och det som sker är ju också att man skapar ett centraliserat system i Sverige för hur det här ska gå till. En abort är ingenting man bara går till doktorn och får genomförd, utan vi skapar ett centraliserat system i Sverige. Man öppnar rådgivningsbyråer på flera håll i landet. Och en kvinna som ville göra en abort, hon skulle då gå till den här byrån. Hon skulle först samtala med en kurator som ju då tog emot hennes uppgifter om vem hon var och vilka skäl hon hade, hennes sociala situation, ekonomiska situation och så vidare. Så fick hon träffa gynekolog, sen fick hon träffa en psykiatriker och ibland träffade hon de här personerna flera gånger. Kuratorn kunde också prata med om hon var gift med hennes man eller med föräldrar eller syskon. Man skulle verkligen under den här tiden, så var ambitionen att göra en väldigt omfattande abortutredning. Så varje kvinna som ansökte fick verkligen undersökas ordentligt och vilka skäl hon hade för sin abort. Och sen när man hade gjort det klart, då skickade man ansökan till Medicinalstyrelsen som fattade beslut. Och efter 1968 var det Socialstyrelsen. Där fanns då en nämnd som i princip bara satt nästan med såna här fall och skulle bevilja eller ge avslag på de här abortansökningarna. Det fanns också en möjlighet att i vissa fall få göra en abort på två läkarintyg som det hette. Alltså om två läkare gick ihop och den ena också var den som utförde aborten och att de sen skickade in någon slags ansökan i efterhand. Det kunde ju vara i vissa fall där det var bråttom till exempel eller så. Men annars var modellen denna att varje abort ska det ansökas om och det ska vara denna mångsidiga undersökning om kvinnan och hennes situation. Många fick ju avslag på sina abortansökningar. De som fick bifall, de fick ju ofta ganska sena ingrepp. Eftersom den här proceduren tog ganska många veckor. Så jämfört med idag så är det ju väldigt stor skillnad. Alltså vid den här tiden så görs ju de här aborterna vid ganska sent i graviditeten. Och här fanns det ju också tecken på att det fanns vissa uttalanden från en del som arbetade med i den här abortverksamheten som sa att det var en poäng också att det tog tid. För då skulle kvinnan på något sätt få tid att tänka efter om hon verkligen ville göra den här aborten. Och kanske moderskänslan skulle kunna vakna och så vidare. Så det fanns också en sån, inte uttalad alltid, men man märker att det finns en sån strategi. Det leder ju också till att många kvinnor aldrig går till de här rådgivningsbyråerna för de vet att det inte är någon idé. De skulle ändå få avslag. Så därför får vi ju fortsatta illegala aborter.
Aborterna var ju, som jag sa, de gick ju upp efter 1946, och samtidigt finns det en väldigt tydlig ståndpunkt i det svenska samhället, eller från statens och myndigheternas håll, att aborter ska vara undantag. Och utgångspunkten är ju under 50-talet att man framförallt ska stödja kvinnor till ett gott moderskap. Och kvinnor ska inte behöva av ekonomiska eller sociala skäl göra en abort, utan vi ska stödja kvinnorna, hjälpa dem, se till att det finns ett stöd så att de inte behöver göra en abort. Kuratorn skulle ju mycket liksom hjälpa till med det här, den här ekonomiska och sociala biten. Det som sker är ju också, eftersom ju kvinnor på 50-talet generellt sett i alla fall, så har man ju också fått ett lite ökat välstånd jämfört med 30-talet. Vi ser inte lika mycket av de här väldigt sjuka kvinnorna längre, kroppsligt sjuka. Utan istället så är det andra abortskäl som kommer in här mer och mer under 50-talet. Det är kvinnor som söker abort för att de är ledsna, för att de är deprimerade, för att de inte tycker att de fungerar, de känner sig svaga, utfasade. Och det här är alltså kvinnor som kanske bara har ett barn eller två barn, som bor i en modern lägenhet, som inte kanske behöver oroa sig så väldigt mycket för sin ekonomi. För att vi har fått ett begynnande i alla fall välfärdssamhälle. Men istället är det de här skälen som mer handlar om hur man mår mentalt, som ju blir abortskäl. Och det här har ju det svenska samhället och myndigheterna väldigt svårt att möta. De tycker att ja, men nu när vi, min tolkning är ju liksom att när man nu har gett kvinnorna en bättre situation, man har fått bättre ekonomi, det finns ett sociala resurser för folk som har det svårt, man har fått det bättre, man har satsat på kvinnors hälsa, barns hälsa, då skulle man ju på något sätt bli av med de här abortansökningarna, annat än i undantagsfall. Istället är det så att det är fler och fler kvinnor som bara kommer till de här mottagningarna och vill ha en abort för att de är ledsna och känner sig helt slutkörda. Medan personalen tycker att de inte hade objektiva skäl att vara slutkörda. Så det här är ju ett spännande decennium, 50-talet, där kvinnor på något sätt mera anger att livet går dem förbi med alla de här med oönskade graviditeter, och det ligger på ett annat plan. Och därmed kommer också psykiatrikerna in som en kår i abortverksamheten. Det är de som framförallt kommer att träffa kvinnorna och diskutera med dem och avgöra om de har tillräckliga psykiatriska skäl för sin abort. Så att hela den här abortfrågan psykiatriseras under 50-talet, säger jag med mitt ord. Och det blir en allt mer psykiatrisk fråga helt enkelt. Medan det tidigare har varit en mera social fråga och också en mera kroppsmedicinsk fråga, så blir det nu en mera psykiatrisk fråga. Det blir väldigt tydligt på 50-talet att väldigt många kvinnor vantrivs. Man pratar mycket om att man ska öka kvinnors trivsel, men man famlar och man vet inte hur man ska göra. Och de här kvinnorna vantrivs med sin roll och att man inte heller får då göra abort när man vill göra det. Men samhället bromsar här under 50-talet. Man kan se att antalet legala aborter faktiskt halveras under det här decenniet. Det är inte många aborter vid den här tiden jämfört med idag. Men 1950 så genomfördes ungefär 6 000 legala aborter. 10 år senare, 1960, 3 000. Så vi kan se liksom hur kurvan drastiskt går ner. Färre blev beviljade helt enkelt. Så att här har vi en bild av det restriktiva 50-talet. Och det är också intressant hur de här aborttalen går liksom upp och ner, fast under samma lagstiftning. Det är precis samma lag. Det har inte skett någonting här. Det är inga nya råd och anvisningar från Socialstyrelsen heller, eller Medicinalstyrelsen heller, utan det är liksom någon annan faktor. Det är normer i samhället, menar jag, om hur kvinnor ska vara, som gör att antalet legala aborter halveras. Men sen går vi framåt till 60-talet. Och det här är väl kanske en av världens mest omskrivna aborter.
Sherry Finkbein. Hon var amerikanska. Hon hade flera barn och en man och kunde utåt sett framstå som en sån här perfekt kvinna med lycklig familj, vit medelklass i USA. Hon hade ett fint jobb på någon tv-studio och hon var någon slags programvärd i tv. Hon var på många sätt perfekt. Men hon kommer då vid ett tillfälle att äta tabletter som hennes man har köpt i Europa. Och de här tabletterna tog man mot illamående eller när man var trött eller mot allt möjligt när man inte mådde så bra. Och då visade sig efter att hon hade tagit de här tabletterna, för hon var gravid igen, att då börjar man skriva om de här tabletterna och så uppdagas det då att det hon har ätit är talidomid och det som vi i Sverige kallar för neurosedyn. Och det här blir en jätteaffär, för att hon försöker få en abort, en legal abort i Arizona där hon bodde och skulle också ha fått det. För läkarna tyckte att hon hade skäl för att få göra sin abort där. Men sen hade hon också gått ut i pressen för att varna andra kvinnor för detta. Och då blev frågan offentlig. Och då drog läkarna tillbaka sitt bifall, för de blev rädda för att bli åtalade. Och därmed stod hon utan möjligheter att göra en abort i USA. Och då var det någon som tipsade om Sverige. Hon visste ingenting om Sverige. Men hon hamnade i Sverige, bland annat genom tidningen Expressens försorg. Och tidningen Expressen hade henne på framsidan, tror jag, en hel vecka i rad. I reportage om henne när hon kommer hit, när hon söker sin abort, hur det går till. Och sen när hon ligger i sjuksängen. Tack Sverige och alla underbara svenskar, när hon har fått sin abort genomförd. Men alltså hela världspressen skriver om Sherry Finkbein och hennes abort i Sverige. Så det här blir en enormt stor mediehändelse. Och jag tror att det har betydelse. Hon hade ju speciella skäl, för hon hade ätit neurosedyn. Och i Sverige kom ju också kvinnor som hade ätit neurosedyn att få göra abort om de ville, om man hann upptäcka detta. Men det är ju intressant ändå att den här fosterskadeindikationen som vi har i lagen, den inför efter hennes abort. Men man lät henne ändå göra en abort i Sverige. Och så. Så att här, men jag tror att det har betydelse att Sherry Finkbein, trots att hon hade speciella skäl, ändå var en sån... Hon var liksom en sån tjusig kvinna. Hon klev av flygplanet i Bromma med sin perfekta man. Och de var som filmstjärnor när de klev av där. Och alla fotografer och journalister flockades runt dem. De gjorde en press. De hade liksom en pressmottagning efteråt. Och, hon var en modern kvinna. Hon var en tjusig kvinna. Hon var liksom inte som... Annars när man pratade om kvinnor som gjorde abort så var de... Ja, de var antingen sjuka och utsläpade eller på något sätt... misslyckade, eller också var de egoistiska och bara tänkte på sig själva. Det var så man ofta hade bilder av kvinnor som gjorde abort eller ville göra abort. Och här kom denna tjusiga kvinna. Det har betydelse, tror jag, att vem som helst kan faktiskt hamna i en situation där man behöver göra en abort. Och nu börjar det också röra på sig lite. I Sverige så kommer då för första gången kravet på fri abort att ställas, och det är liberala och socialdemokratiska student- och ungdomsorganisationer som gör det. 1963-1964 så går de alla ut och säger: vi tycker att nuvarande system är ett förmynderi. Det är bara kvinnan som ska bestämma. Hon är den som är bäst att avgöra om hon ska fortsätta vara gravid eller om hon vill göra en abort. Annat är ett förmynderi. Kvinnan ska alltså ha fri abort. Nu börjar det begreppet komma in liksom i svensk diskussion. Och det här är något oerhört då när de ställer det kravet. I princip alla är emot, skulle man kunna säga, till en början. Och Folkpartiet som parti tar avstånd från sitt eget ungdomsförbund. Och, alltså det här är... Många blir tagna på sängen att detta radikala krav bara kommer. Men det kommer. Och det som sker sen är också den så kallade Polenaffären som många har hört talas om. För den här liberala student... Föreningen hade ordnat en konferens om sexualitet 1964. Och på den konferensen hade två kvinnor vittnat på en mörklagd scen. Båda hade fått avslag på sina abortansökningar. Den ena kvinnan var nu ensamstående mamma. Den andra kvinnan hade åkt till Polen
Polen var då kommunistiskt och det var tillåtet med abort i Polen. Hon hade åkt dit och gjort en abort och kommit hem. I och med det blev Polen möjligheten offentliggjord, för tidningar började skriva om detta. Och hur många kvinnor som åkte till Polen för att göra abort, det vet vi inte. Men det var ändå ett antal. Och när det kommer till polisens kännedom så tänker man åtala kvinnorna helt enkelt. Vilket man kan tycka är lite märkligt eftersom de gjorde det någonting som var tillåtet i ett annat land. Men det var det man tänkte göra. Och man gjorde husrannsakan hemma hos Hans Nestius som var då liberal redaktör och hade förmedlat kontakter. Men det gjorde också att tidningarna var på plats direkt, skrev om den här husrannsakan. Och många upplevde ju då eller tyckte att det här är en slags häxjakt på kvinnor. Är det verkligen okej att Sverige håller på att jaga kvinnor som har gjort en abort i Polen? Och varför ska man inte kunna göra en abort i Sverige? Så här sker en väldigt stor opinionsförändring tydligen till förmån för en liberalare abortlagstiftning. Och en statlig utredning hade också redan planerats, men den tillsätts också samma år. Och i där står det redan i direktiven att man ska verka för en liberalare abortlagstiftning och sen ska man arbeta fram hur den skulle kunna se ut. Så här på 60-talet händer det mycket. Men det är alltså liberaler och socialdemokrater och unga människor som framförallt driver abortkravet. Det är inte kvinnorörelsen. Svenska kvinnors vänsterförbund tog tidigt ställning 1965, men sen gör de inte så mycket mer. De är ganska passiva i frågan, men de tar tidigt ställning. Men för Socialdemokratiska kvinnoförbundet var det här en jättesvår fråga. Man var väldigt ambivalent, man ville diskutera den. Och skälet var ju att man trodde att, eller man befarade att fri abort skulle leda till att män skulle tvinga kvinnor att göra aborter de inte själva ville göra. Så att man värnade ju om kvinnorna, men man hade en kvinnosyn som på något sätt hängde kvar i den här gamla synen på kvinnor. Att kvinnors främsta livsmål är att bli mamma och maka. Och sen kunde de arbeta också, men det var det här andra som var det viktiga för kvinnor. Den synen börjar man ju göra upp med på 60-talet. Vi får en könsrollsdebatt som säger att kvinnor och män är lika varandra. Båda vill arbeta, studera, båda ska kunna ta hand om hem och barn. Och här har kvinnoförbundet, Socialdemokratiska kvinnoförbundet, problem. Men de unga kvinnorna i förbundet driver på. Så det är väldigt mycket en generationsfråga också. Väldigt mycket. Och till slut så tar man då ställning för fri abort 1970 först. Och Fredrika Bremerförbundet har också svårt att kanske handskas med den här frågan och tar inte heller upp den så väldigt mycket i sin organisation. Men tar ställning för fri abort 1971. Så det som är intressant är ju att kravet på fri abort initieras inte av kvinnorörelsen. Men då pratar vi om den gamla tidens kvinnorörelse. Den här nya kvinnorörelsen som kommer på 70-talet. Det är ju till exempel grupp 8 i Sverige. Den bildas 1970. Där är ju kravet på fri abort självklart från början. Och det är någonting man driver hårt. Så att man kan diskutera det här med hur mycket det är en kvinnofråga och inte. Och när den blir det och så vidare. Men det kanske kan förvåna ändå att det inte var där det startade. Sen införs då fri abort efter ett väldigt utredande. Vi får den här statliga utredningen, den är klar 1971 och den föreslår någon slags kompromiss, ett ansökningsförfarande som ändå på något sätt ska vara kvinnans beslut. Ingen är nöjd. Man har en kompromiss som ingen är nöjd med på något sätt. Så att sen fortsätter diskussionen och sen 1975 så införs fri abort, det vi kallar för fri abort i Sverige. Och i riksdagen när man röstar om det här så är Socialdemokraterna och VPK som det hette då, man är för den fria aborträtten. Folkpartiet och Centerpartiet är splittrade i frågan, man har ledamöter som röstar olika och Moderaterna i princip nästan alla röstar emot. Och vid den här tiden sitter ju inte Kristdemokraterna i riksdagen, så att det här är de partierna som sitter i riksdagen 1975 och röstar. Och den här lagen som man röstar igenom 1975, den är ju ungefär den lag som vi fortfarande har idag. Det vill säga att en kvinna har rätt till att göra abort fram till och med vecka 18. Vill hon göra en abort därefter, då måste hon ansöka till Socialstyrelsen och då måste hon ha speciella skäl.
till exempel att fostret är allvarligt skadat eller att hon är allvarligt sjuk, eller det kan vara en kvinna med missbruksproblem, eller alltså det måste finnas speciella skäl. Och då kan Socialstyrelsen acceptera att hon får göra en abort, men hon får inte göra en abort efter den tid när fostret är så kallat livsdugligt. Det vill säga om ett fostret kan överleva utanför en kvinnas kropp, då får man aldrig göra en abort. Så att så ser det ut 1975, och det som har hänt sedan 1975 med den här lagen är ju att under 2000-talet så upptäcktes det hade inte diskuterats så mycket, men då upptäcktes det att utländska kvinnor inte hade möjlighet att göra abort i Sverige. Och då blev det en diskussion kring det, och i det kom också upp den här frågan om att svenska kvinnor hade åkt till Polen på 60-talet, men nu i och med abortutvecklingen i Polen där man har gått ifrån tillåtet till i princip totalförbud, så borde just polska kvinnor kunna få åka till Sverige och göra en abort. Och det kom då att ändras några år in på 2000-talet, så att utländska kvinnor också får göra en abort i Sverige. Men då får ju de betala för det ingreppet jämfört med svenska kvinnor som inte behöver betala. Men så har det ungefär sett ut. Okej, tack för mig. Tack för att ni lyssnade.